thought for each man. American. Not American. Bro. Christer, han sa att det är öppet hus hos han ikväll. Allihopa välkomna. Ja, vad bra. Visst var det så mörker? Nej, verkligen inte. Hör du mig, Lars? Jag kommer. Hör du mig nu, Lars? Ja, nu. Är ni välkomna att hälsa på dig, Kjell? Jag har gjort det i Kjell, som alla tusen är. Ja, det kan ni väl. Det satt långt in, eller? Måste vi bjuda på någonting då, om mörket? Nej, hörru du, vi har tagit bort alla sötsaker. Jag har åkt på diabetes. Tack, Kroos. Emil, det är åldersdiabetes. Ja. Yeah. Vad fan vet jag vad det är? Vad var det jag skulle lägga det här avfallet? Harry. Ja, ska vi köra rakt fram eller upp här? Jag tittar vilken hål det kommer. Jag rakt fram. Så du backa. Emil Nilsson. Gunnar vid 980 där också. Emil. Kännet är det som tar emot och robban där borta. Emil Nilsson. Hej, det är Ide. Gunnar. Vad mycket att göra? Ja. Bara mellan dem och Jansson där som låg på vänster eller på höger sida. Med för kanten. Tänkte du i det? Nej, jag tänkte på de senare jag såg dem igår. Hejs med stenrand. Jag kan plocka bort dem. Emil Nilsson. Ja. För det är den att komma upp med skopan där i Rågesland skopan. Ja, jag tror det. Eller om det är tågarna. Jag kan göra det. Jag lägger aldrig ihop min försök. Det var alltså, eller Tommy, vad heter han? Tommy 360. Stopp, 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 Gunnar! Stopp, stopp! Du ska backa och så du står mellan konerna som du har på höger fram där. Backa mellan dem och tippa ut var ska jag rensa med grävmaskinerna här. Spill dig en ekon krosen. Stenkanten är väl om det bara att läggaren hittar i styre hiten under deras skopan. Så de inte behövt köra runt, de kan så bara gena över den. Ja. Tommy, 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 hör du mig? Är det bara här? Jag backar in lite grann och tittar. Jag kan inte bara där som här. Nej, det är sånt. Ja. Som inte Relander i efternamn. Det är en annan. Vad är det där Karlsborgen? Ja, du vet, det tar ju lång tid i Karlsborgen. Det tar ju tag. Han åkte med Jörgen i bilen någonstans neråt mot etableringen. Vad ska de göra? Rickard, du har inte tolv skador. Ska du rakt fram eller hitåt?
Han svarade i mörker redan. Nej, det har du inte alls gjort. Åh, fan. Vad gör vi det? Ladu, du ska också ha fan med dig från, vad heter det, KKS-krossen. Ja. Det var snälla hemskt då, fast land på det djur så får vi heder Emil och Bonsen. Ämnet, det är bara planet. Ja, jag kan göra det. Inte lägga tjockt lager eftersom det är så jämnt där i grund här och allting. Det är inte så enkelt som så att bara så att det täcker just att det blir jämnt för den där stora borriken. Det är det som är tanken. Ja, det har nog 0,30 och mer mörk. Nej, ja men, ja just det fan. Glömde jag avfallet här hos dig. Nu går det fan tugg för att bälla. Ja, du kan ju försöka få Emil och natta, han är ju här nu. Ja, lät det mörker. Alltså. Hur skulle det gå till? Ja, då går fint. Nej, jag ska kunna lasta dig, men fan. Nej, det är ju Du justerar ljudnivån i hytten. Jajamän, det är man illa ett hund. Det är hans ström och fan inte vad man... Nej, och jag vet, det ska aldrig vara det rummet. Okej. Välkom. Det är helt sitt platt. Det är sitt damm på ett orkarm. Du går inte att äta. Vad sa du? Kommer du inte äta idag? Nej, idag ska jag greja med någon annan. Då? Det satt där, baka fram och stöd. Ja, det är den ska. Ja, det blir vatt. Ja. Ja. Det går
Ingman kom. Ingman. Jag kommer ner dit. Men jag också.